Välkommen till den stora fotbollsprofilen Thomas Nordahl. Ja, Lasse Larsson, ja. Han var en bra affärsman och han är väldigt duktig att övertala folk också. Han började för ett halvår sedan att terrorisera mig och sa: du kan väl vara hygglig och komma, vi är några stycken och inte ett bord, sa han. Och jag vet inte hur stora bord han har egentligen. Det var ju roligt att komma hit. När jag var ung så var det alltid roligt att komma till Kristinehamn, för att vi visste att här vann vi alltid. Ja, jag har ju alltså en total italiensk uppfostran, kan man säga. Det var ju först när jag flyttade hem i årsskiftet 59-60 som jag började på realskolan i Degerfors. Hur upplevde du denna åren då, tills ni flyttade hem igen där nere i Italien då? Dels hade du en far då som var väldigt populär genom att han var så otroligt duktig och nådde stora framgångar. Ja, jag vet inte, i den där rollen så kanske man inte tänker så mycket på mig, men jag kommer ihåg att jag ville inte spela fotboll i alla fall, för att man jämfördes ju alltid med honom, utan jag började spela fotboll först när jag kom hem till Sverige. Ja, det låter intressant. Och när du kom hem till Sverige då, och det blev Degerfors då, jag förstår. Degerfors IF, ja, med en fin ledare som heter Hilding Zettergren, och så sedan vart Örebro, och så sedan vart proffs i Belgien i Anderlecht. Det var ju som så att jag och Roger Magnusson köptes eller tecknade avtal då med Juventus, men vi fick inte spela där för att de tillät inga utländska spelare från andra förbund att spela, utan Roger skickades vidare och jag skickades också vidare, och det var då jag hamnade i Anderlecht i Bryssel. Ja, hur upplevde du tiden i Belgien då, i Anderlecht? Ja, jag var ju kvar i 3,5 år, så att det var helt okej. Vi nådde ju UEFA Cup-final och det var, jag kanske flyttade hem lite för tidigt, men så är det ju ibland. Man tar snabba beslut ibland. Jag skulle nog ha varit kvar en stund till. Vart Örebro igen då efter hemkomsten? Vart Örebro igen, ja. Och landslagsspel även fortsättningsvis? Ja, jag gjorde min sista landskamp 1975. Och hur många landskamper blev det? Ja, det blev 15 spelade, och så var det väl en 30 på bänken, för jag konkurrerade ju med Kindvall och Roland Sandberg och de här pojkarna. Ja, konkurrensen var ju hård på den tiden, inte minst då, just den perioden då du var som mest aktiv då. Och då är ju naturligtvis även du som far din var väldigt duktig och gör mål. Hur många allsvenska mål blev det genom tiderna? Ja, 109 eller 110, jag är osäker på det där sista där, men så många var det. Men nu ska jag berätta en rolig historia för dig, för att det som nu kommer att förstöra fotbollen om vi inte gör någonting åt det här, men det är fortfarande marknadskrafterna internationellt som bestämmer, det är att det kommer in en ny företeelse. När en klubb gör kontrakt med en spelare så säger han så här: du får 20 miljoner, exempelvis då, du får 20 miljoner för att du spelar fotboll hos oss. Ja, tack, säger han, och så glittrar han med ögonen. Men så säger klubben så här: men du får 20 till om vi får köpa dina reklamrättigheter. Och det hände i Italien för 4 år sedan, en klubb som heter Perugia, där det internationella universitetet ligger. Där har de en kille som heter Gaucci som är president. Och i Italien är alla klubbar aktiebolag, så att de ägs ju i stort sett av en kille. Och han gjorde något som chockerade hela Italien. De var nästan, ja, nära på att ta in den på mentalsjukhus, för de trodde han hade blivit tokig och skulle förlora hela sin förmögenhet. Barn och han sa alltid, han blev osatt med alla. Han köpte den här japanen från Japan. Det är 4 år sedan, ska vi tänka. Att köpa en japan till italienska Serie A, det är ungefär som vi skulle ha en kongoles i våran skidstafettlag. Ungefär så. Och hur kan du ge en 20 miljoner? Japanska ligan, blaha blaha, han har snea ögon, han är fin, men det är något annat är det. Inte nog med det, sa presidenten. Ni är dumma i huvudet, era jävla italienare, sa han. Jag ger en 20 till. Han köpte hans reklamrättigheter. Satte upp 2 sportbutiker i Tokyo. Tryckte upp tröjan med en Nakata på ryggen. Original. Och Lasse har varit i Japan, det vet jag. Det är fler som har varit i Japan. Det kostar inte tröjan 1700, det kostar 3000. Sålde över 100 000. Ordnade charter från Tokyo varje söndag för att de skulle se på den här japan. Hyrde ut rummen åt dem, de åkte på hans restauranger, de åkte hans bussar, hela allt. Planen var fulla i 1 år innan japanerna kom på att, vad fan, han sitter ju bara på bänken.
Efter din aktiva fotbollskarriär så stradade du om och blev tränare. Kan du berätta lite om hur det började hela? Ja, det började egentligen i Sandviken när jag var spelande tränare lite grann i forward i en klubb i Örebro. Sen blev det Sandviken och det var vi topplag då i division 2, nuvarande Superettan. Och så efter det var det 4 år i Norge. Och sedan efter Norge så kom du tillbaka till Sverige då och blev även tränare här på en del lag. Ja, jag har varit Motala AIF i Superettan och så sedan därefter så varit IFK Norrköping och sedan 95 så på hösten där när pappa hade gått bort och jag hade börjat på televisionen så fick jag välja en del av tv eller tränarskap och jag valde televisionen. Så Norrköping var den sista klubb du tränade då? Ja, det var det. Och det här med tv då, tv har ju då kommit in i marknaden, inte minst det här med fotbollsmässiga då, som drar oerhört att titta siffror. Och du är fortfarande engagerad hårt nu inom tv? Ja, det har min dagliga gärning där. Och det innebär också att du som fotbollsexpert och får med och resa mycket också? Ja, man måste ju försöka vara där matcherna är så att säga, där de sänder ifrån. Så att jag är väl ganska... Ja, det är ett bra privilegierat jobb kanske många tycker, men det är mycket resor och det är mycket hotellrum och det är mycket ensamma transporter. Under din tid i Italien så var det mycket att du fick även intresse för mat. Och du har ju medverkat i många tv-program just om det här kända Don Tommaso och även då skrivit böcker. Under en bok heter det Mitt bästa mål, eller? Ja, jag har ju gjort det. Det var ju ett alter ego så att säga som åkte runt och njöt av italiensk kultur och mat och sånt där. Och det har ju slagit väldigt bra ut så att det kanske blir mer böcker i framtiden. Vi får se. Ja, du ska ha ett jättestort tack Thomas för att du ställde upp idag och jag tror att det var många som verkligen tog tillvara tillfälle att få lyssna på det. Och jag önskar dig fortsatt lycka till i ditt arbete. Stort tack Thomas. Tack.